Mitt namn är Shanko, bor i Glasberga, Södra Sjögatan. Bor i ett parhus som är höntomt. Och jag skulle vilja bygga ut till, alltså utöka altanen. Både i sidan och framför. Så jag behövde en grävning för förarbetet för altanen och konstgräset. Där jag ringde Omhus, företaget. Och de gjorde ett fantastiskt arbete. Plus bra pris också. Så det gick ganska fort och smidigt.